Det första du ser är kanske alla böcker, men här finns så mycket mer. Många studieplatser, grupprum att boka, datorer och trådlöst nätverk om du har din egen dator med dig. Använd hela huset, sitt vid kafeterian där nere eller vid småborden här uppe på andra våningen. Här finns all kurslitteratur och mängder av fördjupning. Böckerna lånar du själv i någon av våra utlåningsmaskiner. Om du vill söka i våra databaser hemifrån så kan du logga in med samma användarnamn och lösenord som du använder när du loggar in i nätverket här på campus. Och via webbsidan så hittar du mängder av vetenskapliga tidskrifter och e-böcker. När du ska göra en intervju, låna en ljudinspelare av oss. Lärverkstäderna är till för alla och du kan titta in till oss om du behöver enskild handledning eller hjälp i dina studier. Vi kan ge dig tips och stöd när det gäller studieteknik så att du kommer igång med dina studier. Svenska, engelska, matematik, informationssökning, IT och media och öppen ateljé. Du hittar våra tider för att droppa in på webbsidan. Om våra öppettider inte passar så går det bra att boka enskild handledning med läraren vid andra tidpunkter. Om du har en funktionsnedsättning kan du ha rätt till extra stöd. Alla ska ha rätt att studera på lika villkor. Till exempel kan du få kurslitteratur som talböcker eller rätt till anpassad examination. Läs mer på hkr.se via länken Bibliotek LRC. Varmt välkommen till Lärande Resurscentrum.